Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi tala om korstågen. Korstågen har målats upp som den stora skamfläcken på kristendomens historia och ett uttryck för europeisk grymhet under medeltiden. Men hur såg kontexten ut kring korstågen? Och var det bara ett par hundra år som konflikten mellan kristna och muslimer utspred sig? Eller var det en kort period av en mycket längre konflikt som sträcker sig in nära in på våra dagar? Idag ska jag samtala med professor Kjell O'Leyon som nyligen skrivit en bok om korstågen, Tempelherreorden, och vad som är hans syn på korstågen. Välkommen till att lyssna på vårt intressanta samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Kjell O'Leyon. Tack så mycket. Vi ska idag tala om korstågen. Det är ju inte någonting som har någon god stämpel på sig i västvärlden idag. Och du har ju skrivit en bok som heter Tempelherreorden om korstågen och ordens historiska nyfunna dokument och modern historiebruk. Och jag tänker så här att korstågen är ju någonting som har använts emot kristna och kyrkan, och oftast hör man ju också i Mellanöstern att när amerikanerna går in med sina trupper, då är det ett nytt korståg. Och jag tänker så här att i och med att vi får en större muslimsk befolkning i Europa så kommer också retoriken kring korstågen få en ny renässans, tänker jag. Så därför tänkte jag att vi ska försöka göra en liten djupdykning nu i korstågen. Och försöka få så god kunskap som vi hinner med på den här tiden. Men jag tänker så här, hur kommer det sig att man fokuserar på korstågen till det heliga landet så mycket, när det fanns så många andra krig mellan kristna och muslimer? Här får vi en renässans på slutet av 1800-talet och början av 1900-talet får vi en renässans. Hur kommer det sig? Det kom sig i att det finns flera olika bottnar egentligen, men den främsta katalysatorn tror jag handlar om att britter och fransmän fanns i Mellersta Östern då, och de höll på att rita om kartan lite och styrde. Och då kom någon historieskrivare på bland annat att här har ni varit tidigare och försökt att styra och ställa. Sayyid al-Hariri. Ja, han var ju den första muslimska historieskrivaren som faktiskt tog upp korstågen. Och det är ju intressant i sig, därför att eftersom det målas ut som ett gigantiskt problem mellan väst och öst nu, varför var det inget problem under 800 år i den muslimska världen? Nej, för man tyckte att man vann, det var inget problem. Utan det plockades alltså upp en retorik med rötter i korstågen, alltså där väst hade försökt befria Jerusalem. För det var ju de facto så att det var ju inte muslimskt från början. Islam tillkom ju, alla har inte koll på det, men islam tillkom ju först på 600-talet, alltså 600 år efter Kristus. Och där var ju en kristen befolkning, judisk befolkning och så vidare. Men det intressanta är nu då att 800 år egentligen, eller efter den problematiken, så plockas det upp av nationalister och det som vi senare benämnde som islamister. Och det handlade om alltså att vända sig mot det man uppfattade som västerländsk kolonisering eller kolonisation, västerländskt styre. Och det där plockades sedan upp av sådana ledare som Saddam Hussein, som också kopplade då till den här stora krigsledaren under korstågen, Saladin. Och han säger, vi är födda i samma stad, Tikrit. Han var ju kurd dock. Det nämns inte. Men även en sån som Gaddafi plockade upp detta då. Osama bin Laden plockade upp det. Och det var då att väst var det stora hotet. Väst angriper oss. Och så klär man det i religiösa termer, alltså att väst, och nu då inte minst i form av USA, är den stora satan. Det där kom också fram i enskilda
händelser, till exempel som den här personen, den här turken, muslimska turken som skulle skjuta ihjäl Johannes Paulus den andra, när han skulle motivera varför han hade skjutit mot Johannes Paulus, påven alltså, så sa han att jag vill stoppa den stora korsfararen i väst, korsfararledaren i väst. Så retoriken har plockats upp och den är starkt antivästlig. Och den är då förknippad också med staten Israels tillblivelse. Därför att den ser man ju då som ett imperialistiskt västeuropeiskt, amerikanskt projekt. Där man trycker ner en stat som vi inte vill ha här, som är vår. Som är palestinsk, hur man nu skiljer på palestinier och araber och sådär. Det kan ju vara lite suddigt. Men i alla fall så plockas den upp för att skuldbelägga väst. Och bland sina egna kläs det alltså återigen i religiösa termer att detta, de kommer med något ont. Alltså när man säger den store satan så är det ju väldigt tydliga tecken på att detta är det grövsta onda som finns som kommer västerifrån. Och det har ju, det sa ju till exempel, om vi plockar fram den typen av tänkande som muslimska brödraskapets grundare säger ju att, alla problem i väst, eller i öst, förlåt, bland de muslimska arabiska staterna som man säger, beror på västerländsk infiltration. Alla problem vi har beror på er. Det är ni som splittrar, det är ni som slår splittring, det är ni som förstör hos oss. Och det ser vi ju i iransk modern politisk retorik, religiös politisk retorik. Där till exempel den här striden förra hösten blev det nu då om den här kvinnan som dödades av moralpolisen. Då beskyllde ju ledaren detta för att vara en konspiration från Israel och USA. Återigen är den här den stora satan som håller på att försöka splittra vårt muslimska land. Så att här är ju en retorik som är uppplockad och egentligen inte har med saken att göra. Utan den insatt då i ett nationalistiskt, islamistiskt sätt att tänka. Där man målar upp väst som det stora, stora hotet. Så att det är egentligen ganska märkligt att det har blivit på det sättet. Men det som komplicerar detta, det är ju att västerlänningar har anammat den också. Och skuldbelägger sig själv. Så när vi ställer en fråga till en människa här ute idag och säger så här, vad är problemet? Vad har orsakat problemet mellan öst och väst, muslimer och kristna? Då är det ju inte, då är det ju inte sällan att folk säger, ja det beror ju på korstågen. Eller om man tar om kristendomen. Ja, men kristendomen, ni hade ju korstågen. Precis. Ja. Den kommer alltid upp. Eller kanske spanska inkvisationen också. Men korstågen börjar man nästan man, alltid. Men man har väl inte alltid varit negativ. Jag minns när jag fyllde 5 år. Då fick jag en riddarrustning med liksom det röda korset. Temperriddarorden med sköld och svärd och hjälm. Och jag var så stolt. Så det är för, när kommer den här interna kritiken mot korstågen i Europa då? Ja, den har ju vuxit fram. Men den har ju också funnits parallellt kan vi säga med en romantisk uppfattning om gamla riddare och riddarideal. Och den har ju trätt fram i moderna filmer till exempel. Ja. Och moderna, eller semimoderna böcker och beskrivningar av korstågen. Så kritiken har ju blandats med någon typ av romantisk idé också. Så att nu när jag skulle göra lite efterforskning till den här boken så läste jag en del sådana här moderna skildringar. Man kan gå in i vilken stor butik som helst, som City Gross eller Maxi eller något sånt där som har tidningsställ, så finns det i princip alltid någon tidskrift, historisk tidskrift som tar hand om eller tar upp korstågen eller tempelherreorden. Det finns fascination kring det. Hela tiden. Och det har ju också bottnat också i någon typ av dels historiskt kunnande men också en hel del mytbildning så att säga. Och en annan ingrediens i detta, det är ju att kritiken som vi återvänder till den, det var ju att den kopplade samman också med det
det upplysningstänkandet som förkastade det som låg bakom. Och det var ju inte minst det man kallade den mörka medeltiden. Mm. Det var då vi gjorde en massa misstag och vi tar avstånd från allt det som la en grogrund till det man gjorde då. Det var en form av kyrkokritik och de menade att korståget, titta vad det gjorde. Precis, det var och sen växte då romantiken fram något senare, men de gick ju hand i hand då. Ja. Så får vi de här motsatta bilderna egentligen där den ena lyfter fram den ärorika korsriddaren. Sir Walter Scott, ja, till exempel. Precis, och som då är stridsdugliga, verkligen den historiska hjälten, blandat med då ett fenomen om att det de egentligen gjorde var ju fel. Ja. Och så målar man också upp den här, det blandas också med orientalism, där det är fascinerande, av dem där, de som man angrep, och så målar man upp dem, till exempel då Saladin som nämnde, som en ödmjuk, upplyst krigsherre, när vi vet att han i själva verket, till exempel efter slaget 1189, lät halshöga alla som tillhörde tempelherråden utom en då. Mm. Men vi har ju Ridley Scotts film Kingdom of Heaven, där det liksom också så är exotifieringen av Saladin som ädel. Och det var en av startpunkterna till varför den här boken blev till. Det var så att jag var gästprofessor i USA och fick frågan om jag ville undervisa om religion och film i en serie då. Och då sa jag ja till det. Och så tittade vi bland annat på Ridley Scott, för den var omåttligt populär vid den tiden. Och så sedan fanns det då en CD, det var ju det sådana man använde då, en CD-disk på sidan om filmen där han beskrev hur han gick tillväga. Och då säger han ju då också att allt detta bygger på korrekt historisk fakta. Liksom. Och sen tittade jag och började läsa om detta, så upptäckte jag det gör det ju inte alls. Nej. Det finns ju flera sakfel. Till exempel så slutar filmen att man fick gå fri från Jerusalem efter Saladin hade intagit Jerusalem. Ja. Och det är ju inte sant. Nej, de fick ju köpa sig fria. Ja, om de inte kunde betala för sig, så såldes man ju som slavar till exempel. Det finns, jag tror de tog 12 000 slavar när de gick in i Jerusalem. Mm. Sedan så finns ett antal andra saker. Till exempel en som var utklädd till riddare, så att säga, påklädd i en riddardräkt som var en riktig buse som aldrig tillhörde tempelherråden. Så att han blandar fiction och facts på ett sätt som gör att det blir förvillande. Och man tror då att vi är den stora skurken ytterst till varför vi har fientligheter mellan öst och väst idag. Mm. Så det är vi som bär skuldbördan egentligen. Mm. Och detta har förstärkts politiskt och genom romaner, genom filmer. Och ett sånt här praktexempel som jag nämnde också, det var ju när Clinton, president i USA, vid ett tal efter 9/11 sa att alla vi som har europeiskt ursprung har en skuld i detta. Alltså terrorattacken mot New York, förde han i denna tankelinje då vidare till att vi skulle ha en skuld i att de attackerade Twin Towers, vilket ju är fullständigt galet. Mm. Men det här är väl också så förstärks nu är ju kanske det som också sker på 50, 60, 70-talet, det här konflikten nord-syd. Mm. Kolonierna frigör sig, vänsterrörelsen anammar de som lever i kolonierna som den nya gruppen att ta hand om. Och då blir vi i det här sammanhanget, och korstågen blir någon sorts tacksamt mål att attackera. Det här är vår historia, vi går in i de här områdena så attackerar vi dem. Mm. Jo visst, man har ju... Det har man ju då i historieskrivningen målat ut det här som ett problem, därför att vi är de nya kolonisatörerna. Ja. Och modern forskning har ju bestridit detta och det tydligaste. Mm. Man kan ge ett flertal exempel på detta, att det handlar inte alls om att
komma dit för att lägga beslag på ett område för att berika sig själv till exempel. Utan det handlade om att det handlade om en önskan om att befria Jerusalem som var intaget av muslimska styrkor så att kristna ska kunna skulle fritt vallfärda till den heliga staden, till den heliga graven till exempel. Det var helt andra drivkrafter än vad man länge har liksom låtsas om att det skulle vara och som det historieböcker fortfarande skriver. Till exempel är ju en sån myt att det var bara äldste sonen som fick ärva egendomen och resterande antalet söner, de var tvungna att hitta sitt levbröd på andra sätt och då skulle man expandera till exempel fara till Mellanöstern för att liksom skapa nya länder där eller nya områden där som man kunde leva av och utnyttja så att säga. Ja, den där retoriken som jag sa, den lever ju kvar och det intressanta är nu är vi precis mitt i ett krig mellan Israel och Gaza. Och huvudvägen i Gaza heter Saladinvägen. Så den är också namngiven efter den muslimska krigsherre som besegrade Jerusalem. Mm. Det är också ganska intressant hur man knyter an till det här gamla för att visa att vi har en historia där vi kan besegra er. Saddam Hussein sa jag hänvisa till att han var följd till krig, men hans utrikesministers plan hette också Saladin. Det fanns alltså ett antal sådana kopplingar som gör att man nu i modern tid använder retoriken och som pekar på att vi kan egentligen ytterst besegra er igen. Just det. Men om vi ska nu titta lite grann på kontexten här, så erövrar man ju då under 450 år ungefär 2/3 av de kristna områdena. Vi tänker kristna områden, tänker vi Europa väl som vi ser idag, men så var ju inte på den tiden, utan stora delar av Arabien, Nordafrika, det man kallar för Levanten, alltså Syrien, Irak, Anatolien, Turkiet. Allt det här var ju kristna områden. Kan vi måla upp en liten bild och se liksom vad händer innan kors? Vad leder upp till korstågen? Alltså, redan under Muhammeds ledning så han deltog ju 19 krigståg själv enligt den arabiska eller muslimska traditionen då, historieskrivningen. Och redan under hans tid började man ju besegra grupper och landområden i det vi kallar Saudiarabien idag. Sedan kom det då ett antal dynastier. 4 rättfärdiga kaliferna, 632, han dog i 1632 till 1661. Sen kom olika kalifat eller olika ledargrupperingar, muslimska ledargrupperingar som expanderade efterhand. Amhayyad-kalifatet då som också kom till Cordoba och Spanien till exempel. Abbasidierna. Och sedan finns det då andra som tog över. Och så ledde det så småningom till det stora omanska riket som vi har sett nu. Då, och som vi väl antar att den turkiska ledaren idag, Erdogan, gärna skulle vilja se återupprättat ungefär. Men det var alltså redan under Muhammeds tid i Medina till exempel lät han ju avrätta, halshugga 700 vuxna judar som satt i ett mönster. Och här är en problematik då, som behöver lyftas i dagens sekulära samhälle där man ofta ser religionerna som jämbördiga eller som en grundläggande etik. Man ska vara god mot varandra och snäll och sådär. Men här, redan här i Muhammeds sätt att leva är det så totalt kontrasterat mot Jesu budskap. Det är helt motsatta förebilder. En pacifist, en krigare som är oerhört obarmhärtig krigare egentligen och sätter den regeln. Det finns ju också verser i Koranen som påtagligt talar om att man kan ha rätt att besegra och förslava de otrogna om de inte... Men inte det här då som ligger också då i kritiken till korstågen, att om islam legitimerar erövringskrig i Allahs namn, jihad,
så gör ju inte Jesus det. Så nej, varför kunde kyrkan då välsigna ett krig där man återerövrar de här områdena? Det är väl liksom, det är väl där lite kritikens kärna ligger. Ja, och i kristens sammanhang. Ja, visst, jag har varit själv i de debatterna där man då från mer kristet pacifistiskt håll menar att allt detta bör förkastas överhuvudtaget. Och då måste man ställa sig frågan, hur kunde man tänka när man hade då, alltså att islam har en förebild om våldsutövning, att det är okej, det är en sak då. Men vad jag ville säga där innan också, det är att man också i kristna sammanhang har talat om Abrahams barn, i undervisningssammanhang pratar om Abrahams barn och mer eller mindre jämställd religionerna, så skapar man ju en bild av religioner, återigen, som ungefär jämställda när det gäller till exempel abrahamitiska religioner, judendom, etik, kristendom och islam, de är likadana. Ja, visst. Så att vi egentligen är vi syskon, för vi härstammar alla från Abraham. Ja. Och därför så är vi ganska lite. Och så glömmer man. Och har samma moralsystem. Så har man ju komplett olika system när det gäller viss lära och viss moral. Ja. Så att det är ju en sån här basal sak som vi måste förklara. Att det är en väldig skillnad på Jesus som förebild och Mohammed som förebild. Men då har vi det här med att Jesus var pacifist. Och det var ju inget problem för de kristna, för de var ju pacifister. Man var förföljd under 300 år, de första 300 åren. Sedan när man växte till i styrka, det vill säga antalet kristna, och så småningom fick en första kristen kejsare, en Konstantin, och blev tillsatt på maktpositioner, till exempel också inom romerska armén. Hur skulle man hantera den här situationen? Har man rätt att försvara sig? Sitt samhälle. Ja, sitt samhälle. Mm. Och då försökte man resonera kring detta. Och jag fanns stora tankar, Ambrosius, kyrkofader, Augustinus, kyrkofader, kring detta. Och då fastställde man det principer för bruk av våld som stat, till exempel. Att det måste föreligga vissa saker för att man överhuvudtaget ska kunna ta till våld. Mm. Och då gör man det som för att hålla rätt ordning i samhället, till exempel. Man kunde fråga sig, får en kristen vara domare när det står du ska inte döma? Får en kristen vara polis när man inte ska utöva våld? Får en kristen vara militär när Jesus var pacifist? Och då har ju svaren blivit det att man kan... Hur tolkar man skriften i praktiska situationer? Ja, det kan man säga då, men att man då kom fram till att man har ingen rätt, ingen kristen har rätt att delta i ett anfallskrig, men man har rätt att delta i ett försvarskrig. Mm. Det finns tillfällen då man har rätt att ta till våld för att försvara andra medborgare, till exempel gamla, sjuka, eller ett land eller en rättsordning. Man har rätt att med gott samvete, även om det innebär att bruka våld, stoppa ett större våld. Men det finns alltid inordnat i ett system som kallas det rättfärdiga kriget. Och det handlar till exempel om att man alltid måste bruka rätt proportioner, men aldrig övervåld. Man ska ha till exempel förbrukat alla möjligheter som finns att skapa fred via diplomatiska förbindelser. Går det inte längre? Man har gjort alla försök som går. Och man startade med ett stöd av, så att säga, folket, om vi säger så. Man får inte hitta på det själv. Mm. Utan det legitima ska auktoritet. Legitima auktoritet. Mm. Som gör, vissa sådana här principer som gör att i den situationen rätt kan intention man, är en annan sak. Ja, att det ska inte vara till exempel för att berika sig själv, ta ett land. Mm. Utan i det här fallet då, när det gäller korstågen, så handlar det om att befria en stad. Det handlade om en stad som hade blivit attackerad, som styrdes av en makt som inte tillät till exempel kristna att ens komma till den heliga graven. Och det var alltså ett svar på jihad. En del kallar det kristen jihad, men jag argumenterar för att man kan inte
jämställa det med någon muslimsk jihad i kristen form, utan det är att man gick in och försvarade, och det ser vi gång på gång. Första korståget handlade egentligen om en rop på hjälp från öst. Andra korståget handlade ju om, efter att Jerusalem hade fallit, eller dessa hade fallit, första var egentligen Jerusalem hade fallit, andra efter dessa hade fallit, tredje efter att Jerusalem åter hade fallit. Och så fortsatte det var alltså ett svar på jihad, inte kristen jihad. Mm. Så att utifrån kristens synpunkt så måste man fråga sig, har vi uppfyllt de här kriterierna som finns för det vi kallar ett rättfärdigt krig, då kan jag delta i det, även om det innebär att jag själv brukar våld. Och vi måste komma ihåg som just det här att 2/3 av de kristna områdena hade ju nu blivit tagna av muslimer under 450 års expansion. Ja, precis. Och det hade vi i de här kalifaten eller under olika muslimska ledarskap, så hade man alltså, återigen som du säger, man hade, och detta, det intressanta är ju att detta nämns egentligen inte i de här häfterna eller i böckerna. Mm. Man låtsas som om allt börjar med Urban den andra påven, alltså fick för sig ungefär 1095 att nu måste vi expandera österut. Mm. Var ju inte det handlade om alls. Mm. Det handlade om ett rop på hjälp från öster efter 450 års expansion, muslimsk expansion genom det man kallar jihad. Och det var man ju inte enbart i den östra regionen, utan som du säger, det var Nordafrika, och man hade ju gett sig upp in i Spanien. Mm. Och Spanien var ju under en ganska lång period styrt av Cordoba-kalifatet till exempel. Och man gav sig in i Frankrike också. Man var uppe i Frankrike och det som kallas slaget i Poitiers eller slaget i Tours ibland är ju 732 när Kalmar Tell stoppade dem. Och det var ju strax efter kommit ytterligare krig eller slag där han definitivt satte stopp för det hela. Och sen vet vi ju då att hans barnbarn är Karl den Store. Och Karl den Store är den som så småningom försöker skapa det här, det gamla romarriket, och bygga upp Västeuropa igen. Som bygger egentligen mycket på, han var ju frank, och bygger på det som vi idag kallar Frankrike. Men expanderade så att Europa blev ju någon typ av det gamla, den delen av Europa. Karls rike blev någon typ av modernt romarrike. Eller något gammalt EU. Ja, precis. Gammalt EU. Ja, precis. Och så sedan kom, det var ju ett antal, det tog ganska lång tid innan de spanska återerövringarna av områdena slog igenom. De följde efterhand så att säga. Grenada föll så sent som 1492. Mm. Det är ganska långt fram i tiden. Men då hade ju Cordoba-kalifatet fallit. Alltså 700 år av reconquista. Ja, så det var 400 år tidigare Cordoba föll. Men sen Grenada höll ju fast i ganska långt. Så de lång tid alltså framåt. Så det fanns ju en erövringstanke att ge sig på Europa. Mm. Och det intressanta som nästan aldrig nämns heller. Mm. Det är ju att man fortsatte efter korstågen. Så att när man väl hade intagit Konstantinopel så fortsätter man ju det som, det är därför det är Baltikum idag är delat mellan muslimer och kristna. Balkan. Ja, Balkan, ja förlåt. Mm. Vad sa jag för något? Baltikum. Ja, ja, så långt. Jag hade inte kommit. Nej, Balkan, ja. Och, men fortsatte man ju upp mot Wien. 1529 belägrade man Wien. 1683 belägrade man Wien. Mm. Så att det har ju fortsatt efterhand. Mm. Och det nämns ju aldrig egentligen i de här korstågsböckerna heller. Jag tänker på att alltså, det är 1050 år från 1632 fram till 1683 är ju en konstant expansion av de muslimska rikerna. Ja. Ett millennium. Ja. Men jag tänker så att om man liksom titta lite grann på kontexten här nu, hur europeerna känner sig i den här tiden. Du har ju då muslimer som går över Gibraltar 711 och stoppas 732 som du nämnde då av Karl Martell utanför Poitiers. Mm.
Sen har du ju kort därefter så börjar vikingarna härja. Ja. 793 kommer de till Lindisfarne. Ja. Och börjar härja den franska kusten. Så att liksom Europa, det som då blir Västeuropa, växer, är ju väldigt pressat. Ja. Ja. Sen kommer magyarerna från 895-96. Och de här är ju ända i Danmark, Frankrike, ner mot Spanien. Ja. Och sen kommer ju då seljukturkarna. Ja. Och börjar då expandera västerut från Persien. Ja. Och besegrar bysantiska riket, Östrom, i slaget Manzikert 1071. Ja. Och det här skakar ju om rejält. Ja. Så att man har ju sett under väldigt lång tid hur man bara pressas tillbaka och pressas tillbaka och pressas tillbaka. Ja. Ja, nej, men det är ju, vi säger ju att hotet inte bara kom från öst. Det är inte så enkelt. Nej. Men det stora hotet, man tänker på att Konstantin de facto flyttade hela romarrikets centrum egentligen till Konstantinopel, dagens Istanbul, så var ju det, representerar ju det egentligen en kristen, alltså det är ju en kristen bas. Tidigare hade det också funnits då, det fanns ju fem olika baser kan vi säga då, patriarkat som vi kallar det i kyrkan då. Det fanns ju Alexandria, det hade fallit. Antiochia, det hade fallit. Jerusalem hade fallit. Nu föll också då Konstantinopel, som var kejsarens och patriarkens stora fäste. Fanns det bara ett Rom kvar då? Mm. Ett av fem. De andra fyra låg nu under muslimskt välde, och så är det ju egentligen mer eller mindre fortsatt. Mm. Det skakade ju om. Samtidigt så hade vi sett en splittring mellan öst och väst 1054. Mm. Där den stora schismen. Den stora schismen, ja. Mm. Så man hade i öst och väst delvis vuxit från varandra. Dels var det språkliga skillnader, dels var det kulturella skillnader, det var politiska skillnader. Och så sen också teologiska skillnader då, som gjorde att man hade delats 1054. Så vi kan säga så här, att för att kejsaren i öster, Alexis Comnenus, då skulle be om hjälp i väst, visar ju hur oerhört utsatt han var. För det här, man går ju inte till sin konkurrent och som man har haft dispyter med så mycket, och som fick så drastiska liksom, konsekvenser, som i den här delningen mellan öst och väst. Man gör ju inte det om man inte är i desperat behov av hjälp. Så det är ju ett tecken på att man verkligen ville hjälpa i väst. Sen hade man ju olika strategier. Om vi tar vikingar till exempel, så Karls son Ludvig den Fromme, när han tog över, så var det ju bland annat han som låg bakom missionen norr om. Mm. Och det var ju inte bara på grund av att man ville expandera det karolinska riket, utan det var ju för att man ville stoppa vikingarnas. Och då skickar man anskar hit. Till exempel. Ja. Va? Så att man verkade på lite olika håll i olika tider då, så att säga. Men man hade ju, det fanns också interna konflikter, krig mellan Frankrike och England. Det är ju sådana här klassiker. Mm. Så visst var det pressat i Europa. Ja. Men när hotet från öst kom, om man i väst beskrev för folket hur det gick till i öst, och läser man de här beskrivningarna nu som påven beskrev för folket och ledarna i Europa, så känner vi ju igen oss. Från ISIS, ja. Från ISIS, ja. Våldtäkter. Ja, precis. Omskar människor, kletade in blod på altaret och sådana saker. Alltså oerhörda grymheter, eller för den delen hur Hamas betedde sig på kibbutzerna i Israel. Alltså. En oerhörd grymhet som kom igen. Och då sa man ju i väst att nu måste vi hjälpa våra kristna bröder i öst. Men jag tänker också så här, Kjell, att om vi nu tittar till kontexten här, så har vi haft ett Västrom som faller vid 400-talet, mitten av 400-talet, försvagas. Vi har ingen stark makt i väst förrän Karl den store, eller Karl Martell egentligen, hans farfar. Ja. Då börjar liksom väst bli starkt igen.
ekonomin börjar komma, det börjar bli återbefolkat. Mm. Alltså det är först nu man har kraft att trycka tillbaka också. Ja. Och precis också då i öst här har du har ju liksom en pest som härjar under Justinius tid på 500-talet. Du har ett försvagat Byzantium, ett försvagat Persien som har legat i krig med varandra. Ja. Det här maktvakuumet som uppstår, det är det som gör att de här arabiska herrarna och muslimska herrarna kan erröra så mycket så fort. Ja, ja. Men nu plötsligt har man en kraft faktiskt också att trycka tillbaka det här. Mm. Det här måste vi också spela in, att det är inte moget förrän på 1000-talet att faktiskt liksom ta tillbaka de områdena som har blivit erövrade. Nej, nej, visst. Och det är klart att det hade talet, Urban den andres tal, har inte fått något genomslag om man inte känt att här finns en möjlighet att slå tillbaka. Eller rättare sagt, de tänkte ju inte slå tillbaka, de tänkte att befria. Ja, just det. Det är en stor skillnad. Befria Jerusalem. Ja, befria Jerusalem. Så att man kunde ha pilgrimsfärder dit. Ja. Och det intressanta är ju då att i de här talen så man bara säger att ni håller på att bråka med varandra. Ja. Men vi har ju en gemensam fiende här som förstör för våra systrar och bröder i öst. Mm. Nu måste vi samla oss för att kunna göra en insats i öst. Och det är klart, hade inte den kraften funnits, hade man inte enats. Det intressanta är också, vi talar ibland om det kristna arvet. Det enda organisationen som kunde bära Europa framåt efter det att Rom föll då, 410 eller 476 eller vad man nu vill välja där, var ju kyrkans organisation. Mm. Det var kyrkan som hade den strukturen, det var därför påvemakten blev så stark, för det var den enda institutionen som de facto fungerade och som hade ett nätverk över då Europa, kan vi säga. Och det är ju en förklaring till att påvemakten blev så mäktig som den blev. Alltså. Får jag bara fråga, den här stora schismen som 1054, hur mycket spelar den roll också i det här att det finns en vilja och en längtan att också hela kristenheten, att man vill hjälpa dem i öst, även om man är konkurrent och det finns spänning. Ja. Att på något sätt också man vill överbrygga den här konflikten som har skett 50 år tidigare. Ja, 40 år tidigare. Ja, jag kan inte svara på det. Nej. Jag vet inte, men jag tror... Jag kan inte svara på det. Och den konflikten vilades egentligen inte förrän på 1960-talet. Ja, så det dröjde ju ganska länge. Men det handlar ju också om att det fjärde korståget blev helt misslyckat och skapade en konflikthärd som var grövre än någonting av det som hade varit innan, kan man säga. Det förstärkte ju alla de konflikter som hade funnits, förstärktes genom det fjärde korståget som gick fel. Jag tänkte att jag kommer in på det fjärde korståget sen. Men vi har ju två protokorståg innan korstågen. Så vi har ju Reconquistan som du redan har nämnt. Mm. Alltså återövringen av Spanien. Ja. Och vi har ju återövringen av Sicilien också på 1060-talet. Mm. Där påven välsignar de här normandiska furstarna. Sir Robert, Sir Richard eller vad han hette. Roger hette han. Att det här blir någon sorts förelöpare till korståget. Utan det har redan börjat en återerövring som också påven lägger sig i. Ja. De tidigare påvarna. Ja, det är sant. Men det handlar ju om att föra tillbaks de som aggressivt hade tagit någonting. Så, att säga. Så det fanns skäl, goda skäl till att försöka stoppa den framfarten. Och överhuvudtaget hela Medelhavet hade ju alla öarna i princip hade erövrats av muslimerna. Då. Sardinien, Korsika, Sicilien. Ja, Rhodos, det mesta där. Både östra Medelhavet och västra Medelhavet. Ja. Och man anföll ju också från de här öarna, de italienska hamnarna. Ja. Så hela handeln i Medelhavet låg ju nere. Ja. Och sen har vi ju en intressant historia som du tog upp en gång när vi samtalade, det var ju det här kriget 1802, alltså där muslimska ledare i Nordafrika i dagens Tripoli ville förslava köpmän bland annat från Sverige, från USA, från andra länder som kom västifrån då, och man
argumenterade utifrån Koranen att man hade rätt att förslava dessa svenskar till exempel. Mm. Och här fanns då det som kallas Sveriges mest bortglömda krig. Mm, precis, det var de sista krigen vi hade. Ja. Vilka tre fregatter till Vela havet slogs med berberna. Precis, ja. det är ju väldigt märkligt. Men det handlade ju också om att man såg det som sin rätt att kunna förslava icke-muslimer utifrån någon typ av jihad-tanke. Alltså. Men den stora saken som drev på korstågen skulle jag ändå vilja säga, det var inte att man förlorade de öarna, även om de låg väldigt nära, och det var en konsekvens av det andra som hade fallit, så att säga. Utan, men det var väl, i retoriken i alla fall, så är det ju alldeles påtagligt att det handlade om Jerusalem. Mm. Och att kristna pilgrimer hade hindrats från att ta sig till Jerusalem, alltså den heliga staden. Alltså, påven Urban II har jag kända talet utanför Clermont. Ja, ja. Vad säger han? Du är inne på det. Jerusalem, vad är det mer han säger? Det som sätter igång hela korståget. Nej, men det handlar ju om att man ska öppna Jerusalem för pilgrimer. Mm. Öppna den, befria Jerusalem från de som hade erövrat det. Och så beskriver han då dels att ni håller på inbördes och stör och krånglar med varandra. Det är bättre att ni enas här, för här finns en större fiende. Här finns en verklig fiende som vi måste besegra för att vi ska kunna befria den heliga staden och göra det möjligt för pilgrimer att komma till den heliga staden för pilgrimsvandring, botvandring och så vidare. Så att det handlar ju om att man bestämmer sig för att, men alltså den utlösande faktorn är ju att man faktiskt ber om hjälp från öst, från Konstantinopel. Men bakom ligger ju detta att Jerusalem hade fallit och att kristna inte kunde det. Det är tvåfalligt. Ja, hopet från Byzantium och Jerusalem har fallit. Ja. Faller den under seljukturkarna då samtidigt? Nej, är det seljukturkarna som erövrar Jerusalem från andra muslimer? Eller ja, de har ju, för det har ju varit under muslimskt välde. Det har ju varit olika muslimer som har erövrat från varandra, alltså Jerusalem. Det låg ju... Eller spårar man upp nu? Alltså det har fallit i 400 år nu och nu måste vi ta tillbaka det, eller... Eller blir det nya härskare som hindrar pilgrimer att komma till Jerusalem? Ja, det skiftar alltså. Ja. Det skiftar. En del är tuffare, andra. Ett skede var till exempel studiet från Alexandria, Egypten rättare sagt, och där man liksom förbjöd överhuvudtaget kristna att finnas där. Andra hade en mer öppen attityd och säga att ni kan komma och sådär. Men det var ju när man också rev gravkyrkan i ett skede i mitten av 1000-talet ungefär, som utlöste det hela. Men sen fanns det ju andra som tillät dem att bygga upp den där delvis då, så att säga. Så att det kunde skifta under århundraden. Det har inte varit likadant. Nej. Men var det någonting i närtid precis då, 1095? Nej, det var ju, Jerusalem hade fallit och man hade rivit gravkyrkan. Nu. Sen hade man, sedan kan man säga, det var ju det stora. I det stora hela liksom. Men det var ju inte bara det, utan i det här skedet var det ju så att man också höll på att erövra det fjärde patriarkatet av fem. Det var ju Konstantinopel som höll på att falla där, och om det faller så var man ju också in på knutarna igen här. Direkt in på Rom ju egentligen. Just det. Så att Det fanns skäl bakåt i tiden, långt bakåt i tiden och närmare i tiden. Men direkt utlösande är ju att Alexis Komnenos ber påven eller väst om hjälp. Men det hänger ju ihop. Allt hänger ju ihop. Just det. Och det här talet då som sker i november 1095. Ja. Den triggar ju igång en otrolig iver i Europa, bland riddarna, bland vanligt folk. Folk ropar Deus vult, Gud vill det här. Berätta lite, vad händer sen efter det här talet? Hur snabbt mobiliserar man sig? Vilka kommer ner? Ja, det tar ju ett par, tre år kan man säga. 1099
befrias Jerusalem. Ja. Mm. Men det är ju vad man brukar då säga, det är ju att det är lite svårt att veta exakt hur många som involverades, men man vet ju att det var långt ifrån bara några riddare. Det var ju folkligt förankrat och Petrus eremiten for runt och predikade och folk upplever ju att detta är viktigt, liksom här korsfäst Kristus dagligen av hedningar så att säga. Eller Urban den andra for också runt som den mäktigaste av alla klärker då och befrämjade detta. Så det skapades ju en enorm, man talar om en väckelse egentligen i Europa som bottnade i att nu måste vi befria det som var vår frälsares plats där han levde, undervisade, korsfästes och uppstod. Så det var ju en massiv folklig rörelse. Det var därför också som tempelherrarna kunde växa sig så starka. Därför att det fanns ju ett stöd för detta bland folket. Och både ledare och adel så att säga, kungamakt. Men också ett folkligt stöd för det hela. Sen vet man ju inte hur många som åkte ner egentligen. Siffrorna varierar från till exempel första korståget från 130 000. Och andra säger 70 000, men det var ju inte en liten här på 300 riddare, utan det var mängder med människor som det var lite deltog. Två olika mobiliseringar, alltså folkets korståg som kommer från väldigt mycket Tyskland nu, som är Petrus eremiten. Mycket sämre organiserade, blir besegrade när de går över in i nuvarande Turkiet. Och sen det som sker framförallt i Frankrike av riddare som är mycket mer organiserade och som också sen både intar Antiochia och Jerusalem. Och så talar man till om barnkorståg. Ja. Kan du bara kommentera de här? Ja, det kom ju lite olika skeden. Vissa säger att i vissa fall så var man ju inte lämplig för att ta sig an den här uppgiften. Och det var ju långt bort. Mm. Och man hade kanske förlorat allt och så småningom förlorade man också livet. Mängder med folk omkom ju under resans gång i sjukdom. Kanske inte alls så många i själva de här olika militära slagen, men många dog ju där också. Mm. Men man misslyckades i det stora hela i det här folkliga vanliga. De var inte beredda för strid så att säga. Men däremot så tänkte man, några tänkte då i ett skede, att kanske barn som är oskyldiga, kanske de kan genomföra detta. Men det blev ju egentligen inget med det. Det fanns en liten grupp yngre tonåringar som man tror, som ju inte kom, de kom en liten bit på väg, men det blev aldrig något korståg. Mm. Och det var aldrig sanktionerat av påven eller sådär. Några av dem såldes tydligen som slavar sen av söderöver. Från Marseille, skickades ut från Marseille tydligen. Men hur som helst det som har skapat bilden av korstågen och den här riddaren som man gladeligen kan ta på sig dräkten för, det är ju att man såg en militär elitstyrka egentligen som var den bästa som fanns under den tiden. Och det fanns ju tidiga slag till exempel där man besegrade muslimska arméer som var oerhört mycket större till antalet krigare om man var lyckosam i den sättet. Och det var ju sättet man krigade, man får fram i skvadroner tätt. Mm. Och de här var ju då elit, det var adel och uppfostrade till krigare egentligen, elitsoldater. Bästa tänkbara utrustning och bästa tänkbara lojalitet och taktik. Det finns ju beskrivningar hur man då ställde upp helt under tystnad. Ingen sa någonting. Alla visste exakt vad man skulle göra när man formerade sig. Sedan i täta skvadroner då gjorde man spjutanfall rakt in i en armé och sen omringade de då. Sen kom fotfolket efter det. Så de blev ju erkända som elitstyrkan. Men sedan växte det då fram genom det här folkliga stödet och man skänkte gods och man skänkte gårdar. Mm. Kungen av Aragonien skänkte hela sin kungarike till tempelherrorden och två andra ordnar och så vidare som gjorde att man blev mäktig. Mm. Fick mycket pengar
skapade det första bankväsendet i Europa, kan vi säga. Kan vi komma in på, ja, på jag tänker vi ska komma in på tempelherrarna. Ja, okay. Vi ska ja, jag tänker vi ska faktiskt dra över, ja, vilket gör, ja, men ja, vi, ja, jag vill verkligen dyka djupt i det här. Jag kan ju inte allt det här, förstår du, men tanken med boken är ju egentligen att peka på ett väldigt skevt historiebruk, mm, till exempel skuldbelägga oss själva för någonting som vi inte alls behöver skuldbelägga oss för. Också att peka på nya dokument om tempelherreorden, mm, har gjort att de faktiskt kan befrias från den kätteristämpel de fick en gång i tiden. Mm. Sen är jag ju egentligen en lekman på området, mm, men jag var tvungen att sätta mig in i den här diskussionen och i den akademiska diskursen för att kunna skriva den här boken. Men, mm, men jag är ju inte någon egentligen expert på, nej, på det hela. Men jag tänker, om vi tar nu första korståget. Ja. Man formerar sig efter talet 1095. Ja. Man går in då över Bosporen. 1000, är det 99 eller 1098? 1099 så vinner man i Jerusalem. Ja, det är juli. Ja. Ja. Man går över och man besegrar de seljukiska, ja, herrarna. Man intar Antiochia. Ja, just det. Ja. Mm. Och sen så befriar man då Jerusalem, ja, och bildar då kungariket Jerusalem. Ja. Och efterhand så växer det ju fram tre, kan vi säga, små stater vid sidan om då, i Edessa, ja, och Tripoli och Antiochia. Men den mäktigaste, så att säga, mäktigaste ledaren sitter ju i Jerusalem, som kung av Jerusalem. Den första vill ju inte kalla sig kung, utan han kallar sig försvarare av den heliga graven. Vilket ju är lite spännande då, om man tänker på att vad är syftet med alltihopa detta? Mm. Det var inte att sätta sig på en maktposition där bara för maktens egen skull, utan det var att vara just försvarare av den heliga graven. Mm. Att denna ska vara en kristen helgedom. Och gravkyrkan, hade jag nämnde det, den förstördes 1009. Den hade förstörts samma århundrade, men lite tidigare. Och så Jerusalem hade fallit. Nu ville man alltså öppna den för väst igen. Just det. I förhållande till bysanterna så kände sig bysanterna lite lurade i det här också. Ja. För att de skulle ju bara befria och sen lämna över till, ja, bysanterna. Ja. Framförallt Antiochia. Ja. Men man bildar ju ett eget rike där. Ja. Och det är möjligt då att de här gamla schismerna, ja, låg där i botten. Att man inte kanske riktigt visste vem kan vi lita på här, eller vem ska egentligen styra. Utan det valde man, och man uppfattade väl så att de inte hade kraft eller makt eller att man inte ville helt enkelt att de skulle styra, att man ville ha styrning av det från väst direkt. Mm. Och därför bildades det här kungariket med Baldwin och så vidare. Just det. Och Edessa är från armeniernas område, ja, då, kungariket Edessa. Kungariket Edessa, ja. Det är de armeniska områdena som blir befriade. Ja, precis. Ja, precis. Så det finns ju, det är en annan historia det här. Mm. Det är ju då att man menar ju då, vissa historieskrivare menar ju att en del kristna grupper levde bättre under islam. För islam hade ingen synpunkt på om man var, så att säga, kristen heretiker från de gamla kyrkomötena eller inte. Så de fick leva där som de ville. Och de hade ju samma skyldigheter. Vi var tvungna att betala samma skyddsskatt och betala samma extra skatt bara för att de skulle liksom kunna äga saker och så vidare. Och då menar man en del då att när de här kom in från väst, så såg man inte dem riktigt som kristna enligt den västliga kristna traditionen. Mm. Och därför kunde de råka illa ut också. Just. Så här finns en dubbelhet som en del vill lyfta fram som ett problem. Ett tydligt problem, så att säga. Jag skulle bara gå in på det tredje korståget är ju intressant. För då, det här har vi ju tre kungar som också engagerar sig i korståget.
Rikard Lejonhjärta. Ja, ja, och här har vi ju Ivanhoe, ja, då, precis, av Sir Richard Walter. Ja, ja. Och vi tittar på den på nyår. Ja, och Robin Hood, så kommer han hem igen. Ja, ja, ja. Kan du bara berätta kort om det tredje korståget, hur det kommer sig, vad som bakom den. Vi har ju Fredrik Barbarossa från den tyska kejsaren, ja, eller det romerska riket. Ja, alltså, tredje korståget var genomförelsen för 1189-92. Och vad hade hänt då innan? Jo, några år innan 1187 så hade ju slaget Hattin varit. Och Jerusalem hade fallit strax därefter då. Mm. Det var det stora, stora misstaget egentligen som gjordes av ledaren av tempelherorden. När man ledde in trupperna i öknen och utan vatten. Helt obegripligt egentligen, men strategiskt. Och så sedan överfölls man ju, och så vann ju Saladin då. Den stora hjälten då i de här filmerna ungefär. Mm. Men som i själva verket efter slaget, som jag sa, lät avrätta alla tempelherrar utom ledaren då. Det är redan få. Men hur som helst då, strax efter då så följer Jerusalem. Så det tredje korståget är ju ett svar på att Jerusalem åter hade fallit i muslimska händer. Man uppbådar då i väst med tre stora ledare, Tyskland, England och Frankrike då, i en gemensam sak för att befria Jerusalem. Det lyckades ju inte fullt ut av olika skäl. Men man gjorde en del. Man vann en del framsteg så att säga, men man befriade ju inte Jerusalem. Mm. Och det skapade ju också ett problem i väst. Hur länge ska vi hålla på att finansiera det här om det inte fungerar där framme så att säga? Och så fortsatte det egentligen. Så både fjärde, femte, sjätte och sjunde korståget, fanns ju till och med nio, fast det var inte mycket med den där sista egentligen. Det handlade ju om att man inte efter det tredje gick rakt mot Jerusalem, utan försökte tänka sig att man skulle gå till Egypten och så sedan gå upp mot. Det gör man ju från med det fjärde, har man intentionen. Precis. Ja. Jag tänker så här att nu är tiden ute, vi sänder ju här på tv och radio. Så att vi ska sluta här, tänker jag, Kjell. Och så fortsätter vi, kommer komma in på tempelherreorden och lite framtiden efter det. Eller framtiden, vad som händer efter när korståget tar slut. Så jag tackar så mycket, Kjell, du kan vara kvar här, ska vi fortsätta. Jag ska bara tacka framförallt tv-tittarna, radiolyssnarna. Att om du vill höra på fortsättningen så kommer vi fortsätta på podden. Du kan bli på Spotify eller något liknande. Eller på YouTube framförallt så finns vi ju. Så kan du få se det här fortsättningen i dess helhet. Så tack så jättemycket och välkommen tillbaka nästa vecka, du som tittar på tv eller lyssnar på radio. Men du sitter på YouTube och lyssnar på podd. Vi fortsätter här nu. Men du Kjell, okej, så det, man börjar ju ifrågasätta då kring det tredje korståget det här. Men det finns ju ett korståg som är verkligen ökänt, och det är det fjärde korståget. Ja. Här är ju mycket som går snett. Man ska ha ett fjärde korståg. Det finns en fransk prins som lånar finansiera det, vilket han inte gör. Man kommer till Venedig. Det finns inga pengar. Mm. Man måste bygga de här båtarna. Man har en, jag vet inte vad det kallas för, duke, säger man på engelska. En som leder Venedig, Deuce. Ja. Enrico Dandolo. Han gör någon form av deal med dem. Ja. Och skuldsätter dem och istället för då att åka till Egypten så åker han till Kroatien och intar en kristen stad och massakrerar människorna i Sandra. Det här är ju liksom, det här är ju ökänt om man ger sig in i Konstantinopel. Kan du ta lite grann om det fjärde korståget? För det är, man hör en väldigt mycket märklig historia. Ja, men, och det är ju märkligt. Ja. Men för det första kan man konstatera att det egentligen inte var något korståg. Nej. I rätt ordning. För det sanktionerades aldrig av påven. Och ett korståg, för att vara ett korståg, ska sanktioneras av påven. I själva verket så var det precis tvärtom. Att påven varnade dem. Åk inte dit. Ni får inte göra detta. Åka till Sandra. Nej, alltså, eller och till överhuvudtaget. Överhuvudtaget fjärde korståget. Nej, utan man tänkte, så blev det ju vidare då. Alltså, ja.
Så att han varnade ju och sa att det här får ni inte göra. Och man gjorde det likväl. Ja. Så det har benämnts och benämns ofta. Och jag skriver också fjärde korståget, men jag problematiserade då i boken. Mm. För det var de facto egentligen inget korståg. Och det kan ju vara viktigt att markera därför att det kan inte vara, återigen, jag repeterar lite mig själv här, men det är viktigt att säga att det fjärde korståget var inte sanktionerat av påven och därmed egentligen inget korståg. Mm. Vad man gjorde, det var ju att man gick emot påven och såg liksom vikten av egen vinning som viktigare. Alltså han riskerade ju att förlora pengar här istället då. De kunde inte betala fartygen. Ja, vad gör vi då? Ja, ni får ta den här kroatiska staden. Mm. Så kan ni betala på det sättet. Mm. Ja, inte nog med det då. Man fortsätter då till Konstantinopel. Och där... Och man ska tillägga att många lämnar ju det här så kallade kampanjen. Ja. Så kallade korståget efter Sandra för att de blir så bedrövade. Ja. Och sen dessutom då så är det intrigmakeri bland ledare i Konstantinopel, vilket gör att man får vissa löften om man kommer dit och stödjer en part så att säga. Om man kommer dit och plundrar då, alltså bröder och systrar i Konstantinopel också. Där fanns ju då ett ledarskap. De hade och slaktar ledarskap. Människor också. Ja. Så att man kan säga att, och jag brukar säga det, det största problemet med korstågen, det är inte alls problemen mellan muslimer och kristna. Mm. För det uppfattades ju åter inte igen som ett problem av muslimerna förrän man plockade upp en retorik 800 år senare. Va? Mm. Utan det största problemet, det var ju krisen som det verkligen blev mellan västkristlighet och östkristlighet. Alltså. Mm. Den bysantinska och romerska kyrkan. Där de gamla konflikterna före 1054 som ledde fram till bannlysningen, ömsesidiga bannlysningen, förstärktes inte minst just genom den här självfallet liksom framvuxna misstänksamheten mot allt vad väst hette. Mm. Men det försvagade ju då förstås Konstantinopel väsentligt. Och man tillsatte ju latinska kejsare i Konstantinopel i närmare 60 år. Ja, men påven exkommunicerade ju alla de här också. Ja, precis. Så det var ju fanns ju inget kyrkligt stöd överhuvudtaget. Nej. Och detta sägs ju aldrig, det skrivs ju aldrig i några av de här. Nej. Eller jag har inte stött på det i många skrifter, utan det oftast nämns det överhuvudtaget inte att detta inte var ett sånt här krigståg som var sanktionerat och därmed inte egentligen ska kunna kallas ett korståg, så att säga. Men sen, detta var ju i början av 1200-talet. Ja. Men, man kan ju också säga att alltså, det var ju här också den venetianska yttersta ämbetsmannen Enrico Dandolo som var ju mastermind bakom allt det här. För att han tillskansade ju sen massor med avtal där man fick öar i Egeiska havet, man fick portar i Penelopolosen. Jag vet inte om man fick Krim också då faktiskt. Det var alltså inte religiöst motiverat. Nej. Det går alltså inte att motivera den utövningen av våld utifrån en princip som kallas rättfärdiga krig. Nej. Det finns ingen koppling till detta. Och därför är det fel att skuldbelägga kyrkan för det som kallas det fjärde korståget då. Mm. När jag skrev den här boken så kom det ju, det var någon som bad mig skriva lite grann om det där. Och så fick jag ju då kritik och då kom ju inte minst den här tanken upp om det fjärde korståget, vilket jag då fick försöka beskriva att det var inte sanktionerat. Men du Kjell, nu ska du få prata om tempelherrarna som egentligen bok handlar om. Ja. Jag tänkte vi behövde ju liksom lägga lite grund kring korståget överhuvudtaget. Det här var alltså munkar som också blev elitkrigare. Det låter som en ganska konstig kombination. Jo, alltså, säga. Det är som pastorer skulle bli ett jägarförband i Sverige. Ja, visst. Och det var ju så. Det var kanske till och med så att de där munkarna var mer fromma än de flesta pastorer. Ja, så att, men hur kommer det så här? Det var en jättekonstig blandning. Ja. Därför att de hade ju under hela historien verkligen svurit att inte bära vapen. Alltså det var ju verkligen en uppdelning av krigare och de som bad och de som av bönderna så att säga, som
verkade på ett annat sätt. Så att det var en märklig konstellation. Och det byggde ju på en adelsman som egentligen som upptäckte det här med att när väl Jerusalem var befriat efter första korståget så måste det försvaras. För det attackerades hela tiden av olika typer av förband. Mm. Och Hugo de Payen, som han hette då, eller Hugg de Payen, han hade också en andlig längtan på något sätt. Så han kom med ett antal vänner till kungen i Jerusalem och sa att vi vill bilda en order som bygger på då kristna principer egentligen och munkprinciper där man avger löften om lydnad, kyskhet och fattigdom. Men också ett fjärde, att vi ska försvara den heliga graven och pilgrimsvägarna hit. Även fast man hade erövrat Jerusalem så var ju fortfarande vägarna osäkra. Ja, vägarna var ju mycket det var hela tiden attacker, hela tiden attacker. Och det gick man med på. Och så sedan då ungefär, man är lite osäker på när detta självverket skedde. Nu brukar man säga 1118, andra säger 1119 eller 1120 eller sådär. Men i alla fall så svor man de här munkederna men la till det här försvarseden. Och då blir den här märkliga konstellationen munk och försvarare, alltså bärare av vapen. Och det har man ju aldrig sett tidigare. Mm. Och man sökte ju stöd för detta som man tyckte det var en fullständig anomali eller absurditet kan vi säga då. Munk och militär, pilgrim och riddare som levde under löftena och ändå skulle bruka våld som sagt då. Försvara landet, öppna vägarna för pilgrimerna. Och man kallade sig då från början de fattiga riddarna av Kristus och Salomos tempel. För det kungen sa, det är okej för min del och ni får ha er huvud, headquarters här i, och det var ju den del som fortfarande existerar kanske, en del av det Alaska moskén, gamla Salomos tempel då, så att säga, som kungen nu hade förfogade över så att säga. Så där var just det här gamla namnet, fattiga och koppling till Salomos tempel. Det är som man kallar klippdomen idag, den här blåa kupolen. Nej, den är bredvid Alaska museet. Ja, det är precis den som... man blandar ihop det ofta. Utan det är den som Alaska moskén som ligger precis jämte den här blå. I alla fall, och därmed, i och med att vara kopplat till tempel så kommer han att kallas tempelriddare då. Och man sökte alltså då på något sätt någon teologisk substans som bakom som kunde liksom rättfärdiggöra den här nya blandningen. Mm, och då kom man till så småningom till Bernard som kommer att kallas Bernard av Clairvaux. Mm. Och han, man brukar säga att han svarade inte på det här brevet. Man önskade det här stödet på ett bra tag. Men så småningom gav han ändå sitt okej. Okay och skrev till och med ett lov för de nya riddarna. Och det han säger att detta kan göra. För att, och han säger då till exempel att kroppen är skyddad av stål, men själen är skyddad av er starka tro. Mm. Så att han kopplade samman detta, att det fanns en möjlighet, en ny möjlighet att med en stark tro och att be 7 gånger om dagen som man skulle göra, att be alla sina fader vår varje dag, att ha ett rikt andligt liv samtidigt som man helt och hållet var inriktad på att försvara den heliga graven egentligen då, och de som ville till den heliga graven. Och så blev det. Man fick den här latinska lagen var väl 1129 och sen 10 år senare ungefär så sa påven att ni står under mitt beskydd. Och i och med att man står under påvens beskydd så befriades de från
från laglydnad, så att säga, gentemot världsliga ledare. Den som de skulle leda, lyda, och den som skulle leda dem egentligen ytterst var påven. Och förstås stormästaren i den egna orden då. Men man blev en fristående, egentligen man kan säga den första fristående militära armén, men bestående av munkar. Och inriktningen var alltså ingen splittring i familjebildning eller lojalitet, utan det blev en då, av personer, de som var riddare var ju adliga västerlänningar så att säga, som var från början utbildade till att bruka vapen, men som la en andlig bas till detta. Och så riddare blev munkar, ja, så blev tempelherrar. Ja, just det. Hur många var man då som mest? Vi vet inte riktigt. Det här finns också en mängd med olika siffror på hur många man var, från ett antal tusen till ett antal tiotusentals människor. Men det var så att så småningom så var man inte bara riddare inom tempelherreorden, utan man hade också det man kallar sergeanter, som kunde vara folk också från Mellersta Östern. Kunde fungera som väpnare eller som medhjälpare. Sen så småningom när man fick så mycket gåvor, så fanns det också lekfolk som tillhörde orden men som aldrig var i strid, utan de var verksamma som jordbrukare eller som bankirer eller rådgivare i väst. Så man byggde, det fanns ju en hierarki som på var man också sätter gränsen för vad är en tempel. Riddare, så att säga. Som de fick väldigt mycket gåvor, så de blev ju en oerhört rik organisation. Ja. Och du nämnde om bankväsendet, var väl man fick gåvor man lånade ut. Men man jobbade också med reverser. Alltså att ja, visst. Du kunde stoppa in pengar på kontoret i Paris och stod ut dem i Jerusalem eller på vägen. Så du bygger ju upp hela här banksystemet. Det är ju en uppfinning bland tempelriddarna med reverser och så. Ja, precis. De var duktiga, det var duktigt folk, det drog till sig duktigt folk så att säga. Mm. Och dedikerat folk. Och folk som var organiserade på ett sätt så att det fungerade oavsett var man befann sig i Europa. Mm. Som du säger, man kunde sätta in pengar i Frankrike och ta ut dem i Jerusalem till exempel. Mm. Det är väl därför man har benämnt dem som den första bankrörelsen också. Då. Men även den första militära stående styrkan till exempel. Då. Men de får ju ett abrupt slut i Frankrike under Filip den fjärde. Ja. Eller den sköne, man vet ju alla tilltalsnamn, kungarna är en del precis, mer roliga än de andra. Ja, ja. Vad hände här för någonting? Nej, men Filip var i krig med engelsmännen, hade tömt statskassan. Han ville på något sätt tillförskaffa sig medel. Vad han gjorde, det var att börja med judarna. Återigen, det här antisemitiska draget som finns lite här och var. Så han lät ju arrestera judar och judiska bankirer och så vidare till konfiskerad egendom. Och sen så, sedan skickade han ut dem i landet 316. Han fördriver ut alla judarna. Men de som satt på de stora förmögenheterna här var ju tempelherreorden. Och hur skulle han komma åt dem som var älskade av folket? Mm. I och för sig så hade det varit då, man hade misslyckats i ett antal korståg, så det fanns ju en trötthet kanske att skicka ständigt in nya medel. Men det fanns planer på nya korståg också då. Men de satt ju på de stora förmögenheterna i Europa. Hur skulle man komma åt dem då? Ja, det gjorde man genom att förklara att de gör saker som är emot den kristna tron. De är kättare. För kättare, de kunde man ju klämma åt. Just det. Och då var det de här ritualerna som man då sa, de här hemliga ritualerna. Ja, precis. Ja. Det var ju egentligen ganska öppet och det fanns ju regler för det. 72 från början, sen var det 609 eller något liknande. Allt var ju öppet, man kunde läsa det. Men sen när man svors in så fanns det ju också frågor som ställdes. Så den sista var ju, kan du bära det oumbärliga? Kan du utstå det outhärdliga? Så ja, skulle man då svara. Kan du uthärda det outhärdliga? Ja. Sedan då, efter det, den öppna ordningen var klart, så hade det tillagts till en ordning
där man skulle testa detta. Mm. Nu vet vi inte varför eller vad som var bakgrund till detta. Det vet vi fortfarande inte. Men vi vet att de fick svara på saker som till synes verkar absurda. De skulle avkrävas liksom att göra saker som var emot tron. Spotta på kors till exempel. Mm. Och då plockade man upp det eller tillbe någon märklig sak alltså, som plockades fram då och som sa ni är egentligen kättare. Och byggde upp detta och sen satte man... Anklagade för sodomi och sånt. Ja, en hel rad olika anklagelser. Vi vet fortfarande inte exakt vad det här handlade om. Om det var att testa dem, vad de skulle kunna utsättas för om de blev tillfångatagna av muslimer. Mm. Eller vad det var för någonting. Vi vet inte detta. Eller hur de tränas i uthållighet och ser vad de svarade direkt efter de hade avgett sina löften och så vidare. Det vet vi inte. Men vi vet att Filip använde detta och satte in ett angrepp mot orden 1307, fredagen den 13. Och det är fortfarande därför vi har fredagen den 13 som olycksdag. Mm. Fredagen den 13, 1307, grep han ett antal tempelherrar i sitt rike, då, i Frankrike. I Portugal godkände inte kungen detta till exempel. På andra ställen så grep han inga heller. Eller om man grep dem så torterade man inte dem. Men vad Filip gjorde, det var ju att ta till exempel ledaren, det var det då, i Paris, som var på besök från Rhodos, eller var det Cypern, hur som helst, han kom dit tillfälligt och... Jacques de Molay. Ja, Jacques de Molay, ja. Mm. Och sedan började man då tortera de här. Och ett antal dog, det finns siffror på det där, 36 dog under tortyr utan att sagt att de har gjort något fel. Fyra medgav överhuvudtaget aldrig att de hade gjort något som var fel. 136 medgav under tortyr att de var heretiker då, så att säga, under tortyr. Sedan när de väl släppte så tog de tillbaka detta. Det stämmer inte. Det här blev ju konflikt då med påven, eftersom påven var ju den som skulle ha ytterst ansvaret för tempelherrarna, inte kungen av Frankrike. Och påven då, efter ett antal påtryckningar, fick genomföra förhör, till exempel var runt julafton 1307 med Jacques de Molay då. Och han säger att det finns ett skäl till varför jag har erkänt någonting. Det är att det var tortyr. Mm. Och sedan genomförde ju påven då undersökningar, både också genom kardinaler då, i Chinon-fängelset, eller slottet som jag nämnde här. Och det är ju då att påven kommer fram till att nej, det här är, han fick tydligen veta, vad är det egentligen ni har gjort? Mm. Vad gör ni där i de här hemliga rummen? Mm. Och då fastställer ju han efter detta att det är inte alls av den arten som det kan synas. Det är inte grövre än att ni kan förlåtas för alla... För det är som gjort och ni kan därmed återinföras in i den romerska katolska kyrkans gemenskap. Så att påven är ju egentligen kanske den enda som vet vad som, och de kardinaler som vet vad som egentligen låg bakom de här typerna av frågorna och svaren som avkrävdes. Men vi vet också, vi har ju vittnesprotokollen kommer ju fram där de försöker förklara sig att jag gjorde det här, men aldrig i hjärtat. Aldrig i hjärtat. Det intressanta tycker jag är då att påven frikänner dem. Men när de här då sedan säger att vi godkände bara de här anklagelserna via tortyr, då hade man enligt Filip som använde en inkvisitor i Paris för sin sak, som dock avsattes av påven när han ser att här håller det på att ske någonting som inte ska ske. Och då när de tar tillbaks
att de hade erkänt, då är man fri att avrättas. För då är det en återfallen kättare. Så han brukade, eller rättare sagt missbrukade, ett kyrkligt bruk. För egentligen ska man inte avrättas. Utan det är bara om man återfallen så, har man, så kan den världsliga makten avrätta. Så han missbrukade egentligen systemet. Gick emot Clemens den femte. Och Clemens den femte satt ju också i kläm kan man säga. Därför att bara några år tidigare så hade ju, eller i samband med detta så hade ju Filip flyttat påvestolen, kurien, från Rom till Frankrike. Till Avignon. Ja, och det kallas ju det babyloniska fångenskapen. Men i alla fall så förhören hölls, han frikändes, de frikändes. Sista förhören hölls igen då något år senare. Sen kom då den här konciliet i Vienne där påven uppfattade som att det hade gått så långt i ryktespridning och problem att det finns ingen möjlighet så vi upplöser orden. Trovärdigheten hade raserats åt folket på grund av alla falska anklagelser. Ja, precis. Och sedan då, två år senare, så bränns de Molay. Och han dör då. Och en del av den här intresset för dem är att han vid bålet, de säger de eldade inte fullt, utan de skulle elda långsamt för att de skulle plågas ihjäl lite extra. Och lite längre då. Och då säger han ju då att ni, både Filip och Clemens, ni kommer inom ett år få stå till svars inför Gud vad ni har gjort. Och sen dör ju Filip, Clemens först. Och sen Filip lite senare. Och det då sätts igång ett snack liksom som gör att, ja, vad är detta? Dessutom hörde till saken då att flottan, templarnas flotta försvann i princip. Man tror att den får ner till Portugal och togs om hand där. Sen sades det ju att de hade mycket skatter och det hade de förmodligen. De försvann ju. De har aldrig hittat den där. Så det finns en rad olika historier kring, och mytbildning också kring tempelherrorden som gör att de här förutsägelserna, den här romantiska bilden av de gamla tempelherrarna, de goda kämparna liksom, samtidigt som skulle de vara blodtörstiga krigare under en mörk medeltid, samtidigt då så har man ju kopplat ihop dem, att de flydde då upp till Skottland och överlevde delvis där. Man överlevde i Schweiz, man överlevde i Portugal. Jag hade stöd för det, men gick in i andra ordrar. Och att eventuellt så har vi ju sett kanske vissa dokumentärer där man försöker få dem till att ha kommit till Kanada och sådär. Så det finns ju en mytbildning. Sen finns det ju en annan tråd då, där till exempel frimurarna försöker koppla sig till tempelherrorden då, som det inte finns ju egentligen några historiska belägg för. Nej, just det. När vi tänker på korstågen så tänker vi på de här tre korstågen, fyra korstågen av då egentligen nio. Ja. Och sen tänker man att korstågen är slut. Ja. Men egentligen är ju korstågen, kan man ju säga, det är ju både Reconquistan i Spanien som pågår fram till 1492. Men det fortsätter ju massor med kampanjer, alltså både en muslims expansion och en motreaktion med som kallas för korståg. Ja. Inte minst har vi slagit vid Lepanto 1571. Ja. Där man går ihop i vad man kallar för heliga ligan. Aha, därför att ottomanerna har tagit Rhodos och hela Medelhavet är då riskerat, att man kan inte segla säkert. Och vi har ju också då den, som du nämnde då, den ottomanska expansionen ända upp till Wien, ända fram till 1683. Vi har ju många, vi i väst tänker ju inte på, men det är ju många slag i öst här och många hjältar. Vi har ju den kanske mest kända greve Dracula som slåss på 1400-talet. Vi har John Hunyadi, Stefan den store, Moldavien, Skanderbeg. Det här är ju stora hjältar i Östeuropa. Där liksom den här kampen mot muslimerna är väldigt levande, som vi glömmer bort sen. Skulle du kunna kommentera lite grann det kring det som händer i Östeuropa sen? Och många
kampanjer som nämns som korståg. Ja. Nej, jag kan inte säga att jag är så insatt i det, men det, en iakttagelse är ju att när man talar om de här sakerna idag så upplever man ju att det finns ett mycket starkt gehör, en igenkännande av att det finns en stark problematik bland de man, kristna man träffar från Syrien, Irak, Iran också för den delen i den muslimska världen. Alltså där det muslimska förtrycket så att säga har fortsatt i den här andan, jihad-andan. Och dessutom så möter man ju också då en tanke om, inte bara bland dem, men också en tanke bland andra i väst att den här tanken är ju inte död, utan tanken den fortsätter. Till exempel, vi har ju den här jättestora flyktingvågen 2015 och så vidare från Syrien, och där till exempel Saudiarabien inte tar emot en enda flykting, alltså av det man skulle kunna betrakta som sina syskon, sina systrar och bröder. Man tar inte emot någon. Men vad jag läste en uppgift om var i alla fall att man lovade ekonomisk stöd att bygga moskéer för varje ett antal hundratal som flyttade in i västeuropeiska samhället. Alltså, och ibland talas det ju om att man vinner inträde genom att migrera och att genom att föda många barn. Och de tankarna kan ju vara intressant att föra upp. Det är inte helt enkelt, för det är lätt att bli misstänkliggjord som allmänt. Generellt blir man misstänkliggjord för att man är muslim. Precis, precis. Men samtidigt så finns det intressanta inflöden i Sverige, till exempel via muslimska brödraskapet, som har den här tanken att man ska skapa ett kalifat under sharia-lagar. Mm. Och vi vet att underorganisationer under muslimska brödraskapet finner vi inte bara Hamas, utan en som en del terroristforskare i alla fall påstår, så är Islamiska förbundet i Sverige en gren av det muslimska brödraskapet i Sverige, för man bland annat kopplar till en europeisk organisation som är tillskapad av muslimska brödraskapet. Så man behöver inte vara alls konspirationsteoretiskt lagd för att uppfatta att här finns nog krafter som tänker sig att vi ska expandera i väst på lite olika sätt. Mm. Så det handlar inte bara om traditionell medeltida jihad, utan den, återigen har den pågått i väst. Vi sa 1683 i östra Europa på ett antal sätt. Och nu ser vi också problem i Balkan mellan olika grupper till exempel. Och vi ser en problematik i Sverige också, där den förenas med väldigt antisemitiska slagord till exempel. Mm. Och den är ju tydligt kopplad till både muslimsk tradition och till en vänstertradition som förenas. Och till och med då till en extrem högertradition där man på Sergels torg kan förenas högerextrema, vänsterextrema och muslimer i en antisemitisk hållning, där alltså egentligen Israel och Jerusalem fortfarande står i centrum för en oerhört het debatt, och just idag också i ett krigstillstånd. I 1400 år har den här konflikten varit levande. Ja. Mm. Vad är den idag? Ja. Just det. Men jag tänker på, vi ska alldeles strax sluta här, men jag tänker på att det går väl lite inflation i korstågen också. Vi har ju de tyska orden som går upp i Baltikum. Ja. Vi har till och med svenska korståg i Tavast. Ja, ja. Vad har du att kommentera om de här korstågen då, som inte handlar om att återta områden som blivit erövrade av muslimer, utan man går in och ska liksom omvända hedningar och tvinga dem till att bli kristna. Ja, och då uppfattade man ju också de här rysk-ortodoxa som mer eller mindre hedningar. Då, ja. Så att det är en helt annan historia. Och, och där har ju bland annat Dick Harrison skrivit böcker om de baltiska krigstågen. Så jag måste nog hänvisa till honom och ge mig inte in på den historien. Men det är en helt annan historia, en helt annan bakgrund än de som jag skriver om i den här boken. Ja, just det.
Och där hade ju tempelherrarna inte någon del överhuvudtaget. Ja. En sån här sak är ju Jan Guillous böcker då och filmer som har filmatiseras när det gäller An om han var tempelherre. Mm. Men det finns alltså inga belägg för att det har funnits några svenska tempelherrar överhuvudtaget. Precis. Och ett skäl som anförs är ju att det fanns något som heter svärdsorden här. Och därmed fyllde den läcka, så att säga. Eller den lucka, ska jag väl säga. Det låter väl bättre. Den lucka som tempelherrorden annars hade fyllt. Den var redan fylld, så att säga. Så det behövdes inga tempelherrar i Sverige. En sista fråga bara här. Vilka efterföljder får korstågen om man tittar på kulturellt, ekonomiskt, kanske politiskt? Vi ser ju också liksom att vägen stängs under en tid till också Orienten, alltså Indien, Kina, och liksom det på något sätt också driver fram upptäckarnas tid, där portugiserna åker runt Afrika för att hitta en ny väg till Indien, och så kommer spanjorerna skrikadant och upptäcker Amerika. Vi har liksom Venedig och de här då som växer sig till ekonomiskt för att de kan göra handel med Mellanöstern, och därmed kom också renässansen. Alltså, det blir ganska mycket så här efterföljder efter korstågen faktiskt, som på ett sätt var ganska stora välsignelser. Ja, det är en intressant sak. Det finns ju en bok, Korstågen enligt muslimerna då. Ja. Där nämns ju bland annat att det här är en muslim som har skrivit det själv och beskriver korsfararna i väldigt negativa termer. Men han beskriver också att korsfararna behandlade även tempelherrorden, och egentligen finns det belägg för att de behandlade muslimerna på ett annat sätt än muslimerna behandlade de kristna. Men han skriver också att muslimerna lärde sig inte av västerlänningarna överhuvudtaget. Mm. Och han säger då att det här med att bygga liksom stabila stater, det lärde de sig. De lyssnade inte. Västerlänningarna kunde lära sig arabiska för att kunna samtala med dem. De såg bara de här som fiender som de inte överhuvudtaget ville ha något att göra med. Och allt västerländskt blev någonting man skulle ha sig borta från. Precis. För det var liksom sammankopplat med otrogna kristna som kommer. Ja, så på så sätt så blev... Låser man sig mot väst på grund av det här? Ja, det menar ju den författaren till exempel. Va? Och nu är jag är inte så påläst på det heller, men man kan säga att det kom ju andra problem i väst också. Vi tänker på det, vi pratade om 1300-talet här med Filip den sköne. Strax, inte många årtionden senare, kom ju digerdöden. Mm. Alltså där vi slogs, en hälften eller en tredjedel av befolkningen slogs ut. Man hade liksom andra bekymmer att ta sig an. Sen växte det ju fram en pånyttfödelse där man hämtade arvet från Rom och grekerna, inte minst grekerna, på ett annat sätt. Och renässansen som byggde på något helt annat intresse än det som fanns österut då, så att säga. Och sen kom ju den här stora, som du säger, andan av att finna nytt. Men jag vet inte om den är kopplad direkt egentligen till någon konsekvens av... Finns det några negativa österut? Konsekvenser utan de... Det finns ju en del liksom intressanta nya öppningar. Ja. Och jag nämnde att liksom Mellanöstern sluter sig bort från väst och tar inte till sig saker och ting. Men finns det några andra negativa konsekvenser för oss i väst efter korstågen? Nej, det är ju först senare, skulle jag vilja påstå, då, som det kommer fram igen, den nya moderna retoriken. Så låg det ju ganska lugnt förutom de här direkta områdena som involverades, som du nämnde, i öst. Då. En intressant sak som sällan betonas, det är ju att man idag ofta betonar att vi har mycket av lära av araberna. Mm. Samtidigt finns det de som säger att mycket av det som araberna lärde ut hade de plockat upp från de kristna, bland annat de kristna, stora kristna lärdomscentret i Alexandria, innan de erövrade Alexandria. Mm. Så att de hade visserligen traderat detta, men mycket av den kunskapen som vi säger att araberna hade kommer från kristen lärdom egentligen, och kunskap från de kristna centrarna som fanns innan de muslimska erövringarna. Det är något som sällan nämns idag, som jag tycker är rätt intressant. Mm.
Och din bok finns att köpa. Tempelherre Orden. Så. Tack så jättemycket du som har lyssnat. Och välkommen tillbaka nästa vecka. Så har vi nya ämnen och nya spännande gäster. Tack så mycket.